4, 3, 2, 1. Kör och vänster 2 plus 60. Höger 4 minus halv gång 150. Höger 6 över krön 100. Vänster 4 plus 100. Höger 4 till krön till höger 3 plus. Vänster 4, 50. Krön 60. Vänster 5 minus över krön. Nyper något över krön. 150 över krön. Höger 3 nyper något över krön. 180. Krön till vänster 5, 80. Höger 5, 350. Höger 5, 150. Hoppas upp, lite krön, vänster 2, lucka. Till höger 5, 100. Vänster 3, plus 250. Vänster 4, minus över krön, lucka. Hoppas upp 50, höger 2 plus, nyper över bro. 80. Vänster 5 extra lång, 150. Kort vänster 2 i väg här. 180. Höger 4 minus och vi vägskär i krön 60. Krön 80. Vänster 5 minus över lyft, nyper något 150. Höger 3 minus, halvlång nyper något 80. Vänster 4 plus över krön. Höger 6 över krön 80. Höger 5 över lyft 40 och vänster 4 80. Höger 5 och vänster 2 plus 80. Höger 2 plus över krön nyper något till vänster 2 minus i vägskär. Nyper 40. Höger 5 minus över krön 150. Vänster 4 minus 80. Pass upp höger 2 minus 100. Lite krön 60. Höger 5, nyper 3, 80. Vänster 3 minus, pass upp, nyper smalt 40. Höger 4 plus, nyper något. Vänster 5 minus 80. Vänster 4, 50. Vänster 5 minus 50. Och höger 4 plus över krön och pass upp 50, vänster 2. 120. Krön 50, vänster 5 minus 60. Vänster 4 över krön 60. Höger 2 plus över krön, sten inner 40. Vänster 4 plus över krön 80. Lyft 60, upp en höger 1 i väg själv. 100. Höger 5 minus över krön 50. Vänster 4 120. Höger 5 minus 50. Krön till vänster 5 minus 350. Vänster 5 minus 80. Höger 3 plus 100. Vänster 2 plus. Höger 4 över krön förbi vägskär 250. Och krön 40, vänster 3 minus 50. Krön 40. Höger 4 minus 80. Lyft 100. Och kort höger 2 plus. Till vänster 3 minus över krön 60.
krön, höger 440. Vänster 5 minus över krön, lång, ner, nyper 4. 50. Höger 4, till krön, höger 4. 50. Vänster 6, 60. Krön 120. Lyft 60 och pass upp vänster 3 minus. 100. Höger 2 plus, ner 80. Och öppen vänster 1 i vägen. 180. Vänster 4 plus 60. Vänster 5 60 och pass upp vänster 4 plus över krön. Höger 4. 150. Höger 3 plus. Kings 150. Vänster 4 över krön, ner. Höger 5 minus och pass upp. 50, vänster 4, räck ytter. Till vänster 1 i väg här. 60. Krön 40, vänster 4, 100. Krön 60, höger 6 och vänster 2 minus öppnar. 50. Höger 2 minus, sten inner. Upp till litet krön. Höger 4 nyper över krön. 30. Vänster 5 minus över krön. Till vänster 5 sten in. 80. Höger 4 plus över krön. 50. Och krön 100. Och vänster 2 nyper över krön. 80. Lyft 40. Höger 2 plus över krön. 60. Pass upp, krön ner, vänster 2 minus. Krön ner, vänster 2 minus. Till litet krön, 40. Höger 4 över krön, 120. Vänster 3 plus över krön, 40. Höger 3 minus, nyper något över krön. Och öppnar. Till krön, 100. Höger 6, 120. Öppen höger 1 i väg här. Till vänster 4, 50. Höger 2 plus, nyper minus. Och vänster 3, nyper 2 minus. 60. Krön till vänster 4. Till höger 4 minus, öppnar lång. 60. Vänster 5 minus, lång över krön, nyper 3 minus. Nyper 3 minus. Upp till höger 4 minus över krön, 80. Vänster 6 över krön, 80. Krön ner 60, vänster 1. Till höger 4 plus. Upp till vänster 6, 50. Sen höger 4 plus, nyper 3 över krön. Vänster 5 över lyft, 40. Vänster 3 plus nyper. Höger 4 öppnar över krön, 80. Vänster 4 plus över krön. Vänster 4 till pass upp. Höger 4, 30. Pass upp, öppen höger 1. Vänster 2 plus lång, 40. Höger 4 plus över krön, nyper. Vänster 4, 40. Höger 3 plus 40. Vänster 6 över krön, 40. Vänster 5. Höger 5 över krön, 50. Vänster 5 över krön. Höger 4 plus. Krön, 50. Höger 4 plus, 40. Vänster 4. Krön, höger 2 minus. Över krön, 80. Krön ner 40, vänster 3 plus halvlång, 50. Höger 2 plus 60. Höger 3 minus över krön, 30. Vänster 4, 120.